All on fire, Mike. Pow! Tjena! Välkommen till Fire Mike! Idag ska vi testa en klubba. Och det är en jävla papegoja på den. Och de heter Lolly. Vi får se. Nu gör jag först den. Där kommer man. En bra gulakt är den. På nu vi har nog lite bollarna här bakom. Ja. Kan tänka mig apelsinhål. Det var god. Den är åt apelsin, kraken. Så den är riktigt god. Den är rätt tjock, bara med, jag vet inte om man kan se det. Ja. Den är rätt tjock, den här kan jag. Den påminner lite om mig. En jag menar jag, den påminner om jag. Och säger man mig? Nej, jag heter. Beat. Jag var för god bara att suga på. Han är god men han hade så mycket fruktsmak, jag sa. Det var mer söt. Lite svåridentifierad smak på den. Men den var god då ju. Men tack vare att jag kunde sätta exakt smak och det här. Så ger han faktiskt bara 9 av 10. Men den var god då. Så 9 av 10 för den här Lolly med en papegoja. Ha det bra så länge. Fingering!